Dagens avsnitt av Spån som spånar är inspelat för ungefär en månad sedan när apan var här och hälsade på, men blev liggande på mitt skrivbord på grund av anledningar. Detta var innan det fullständiga grillningsförbudet, så vi grillade, drack öl och snackade politik. På mitt skrivbord ligger cirka 2 timmar oredigerat material, varav jag har redigerat första timmen och presenterar den för er i detta avsnitt. Vi pratar främst om fenomenet Dan Eliasson och därtill hörande ämnen. Håll till godo. Och vad tror du om Dan Eliasson på ämnesbjör? Jag tror att den människan är ju, han är ju Socialdemokraternas torped. Alltså. Det måste vara något sånt. Ja, alltså han är ju deras... Den personen de använder för att slå sönder svenska staten inifrån liksom. Det, hans historia är rätt så besynnerlig egentligen. Ja, var Försäkringskassan han var på först, va? Jag har fått för mig att det var Säpo, men jag har hört också, det stämmer nog att han var på Försäkringskassan först. Mm. Men Säpo var ju inte på, alltså det var ju sen när han var för polismyndigheten. Ja. Vad fan heter det? Överbefälhavare? Rikspolischef. Finns rikspolischef. Men Säpo sorterar ju under rikspolischefen. Nej, men han var ju, var han inte chef för Säpo också? Alltså innan rikspolischef? Jag i och för sig ska jag inte uttala mig om det. Jag vet faktiskt inte. Ja, nu blir jag osäker. Men ja, jag vet att han är invandrad. Alltså att han varit inlandad. Dan Eliasson. Vad fan vad gött det hade varit liksom, om man bara kunde sparka ut han. Liksom. Du får inte vara med mig. Nej, du är utvisad. Man kanske skulle göra så. Du vet, Romsson och de snackar om... Eller, var det hon? Jo, det var det Romsson som sa det. Att man... Vi utvisar ju inte... Svenska medborgare, nej. Nej, precis. Nej, det var FI förresten, var det va? Ja, det var väl Victoria Cabeza. Ja, Cabeza. Oj, hon åker ju dit till misshandel nu. Ja, det kan man fan gott ha. Så den videon, vad helvete, hon går för att sparka på den. Jag har inte sett videon, jag har bara hört folk som har sett den. Ja. Men, för jag så mycket bryr mig inte om det. Väldigt konstig attityd hon har, tycker jag. Nej, Dan Eliasson är... Han är ett mysterie, tycker jag. Alltså, inte nog med hans... väloljat han bara glider mellan myndigheter, utan också hur han lyckas. Alltså det, jag vet inte fan hur. Men med tanke på hur han måste ju vara den som har lägst förtroende av allmänheten. Ja, det, man kan inte räkna särskilt många som faktiskt tycker om han liksom. Så. Nej, det känns svårt. Jag ska se om jag hittar hans karriärhistoria, tänkte jag. Ja, det har varit intressant. Nej, men alltså... Han är ju så fruktansvärt inkompetent, tänker man sig i alla fall. Sett utifrån så ser han inkompetent ut. Men man har inte sådana höga positioner i samhället om man är inkompetent. Man är kompetent på ändra sättet. Antingen så är man faktiskt duktig och gör ett bra jobb som är nyttigt för folket. Som gör det jobbet som man är tänkt att göra när man är på den positionen. Mm. Eller så gör man... ett annat jobb än det som man är tänkt att göra på den positionen och är jävligt duktig på det. Ja. Antingen så, och det kan man då göra, antingen genom att själv faktiskt vara slug och duktig och som paja saker, men framställa sig som lite dum i huvudet så att folk ska tro att man är det. Mm. Eller så är man faktiskt dum i huvudet och man är tillsatt av någon annan för att man är dum i huvudet så att saker och ting ska gå åt helvete liksom mer passivt så att säga. Mm. Mer... Ja, jo, så kan det ju vara. Här står det socialdemokratisk statssekreterare som var generaldirektör för Migrationsverket, Försäkringskassan samt rikspolischef. 5 mars 2018 tillträdde han som generaldirektör för myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Så han har inte varit separat chef för Säpo. Nej, men han var ju chef för Säpo när han var rikspolischef. Ja, men det är sant, allting i Sverige som fullständigt går käpprätt åt helvete, det har han... Vart chef för. Han har haft sin... Och det har gått åt helvete för dem efter det att han har varit chef. Liksom. Ja. Det är då som det är kört i bort. Han är en torped som går in för att skjuta samhället i sank. Men då är det ju som den intressanta frågan, och det har jag inte riktigt listat ut själv. Varför vill sossarna skjuta samhället i sank på det sättet? Ja, det... Kan det ha något att göra med deras ambition om att alltså, erodera folkidentitet, alltså den nationella identiteten? Det kommer ju åter från EU och hela köret. Ja, det kanske inte är det att de vill paja samhället i sig, utan kanske är just... Ja,
För han är ju en riktig sån vänster... Ja, för det är underligt på något sätt ändå. Liksom. För att, vad var det på Försäkringskassan? Hade han, inom citationstecken, gallrat x antal tiotusentals dokument? Eller vad fan det var, e-mail eller... Det är ju helt jävla bizarr. Och i Migrationsverket, där vet fan, han gjorde ju inget bra jobb där, eller? Nej, men alltså, det Migverket när varan hade det... Det måste ha varit precis när... Det måste ha varit innan Försäkringskassan då? Nej, ja precis, ja. Det var det. Försäkringskassan? Ja, alltså, Försäkringskassan var sen, efteråt. Ja, så det måste ju varit någon typ runt millennieskiftet. Alltså, typ efter juggarna kom. Ja. Och ja, någonstans runt efter september, tänker jag mig. Kan det stämma? Det har du data på där? Alltså... Nej, jag ska se. Nej, 2007 till 2011 tydligen. Oj! Vad gjorde de dessförinnan då? Vad punkar och söp då? Nej, men här står det faktiskt. 1999 till 2001 var han ambassadör och internationell chefsförhandlare vid Justitiedepartementet. 2001 till 2006 var han statssekreterare vid Justitiedepartementet hos justitieminister Thomas Bodström. Efter regeringsskiftet 2006 tjänstgjorde Eliasson som tillförordnande biträdande chef för Säkerhetspolisen. Så han var det. Mm. Tillförordnad då. Så tillfällig. 2007 till 2011 var han generaldirektör för Migrationsverket. Tillträdde Försäkringskassan den 1 oktober 2011. Och 2014 riktades kritik mot Försäkringskassans ledning. Exempelvis rörande arbetsformerna, deras inslag av detaljstyrning och övervakning. Och han var medlem i advokatsamfundet. Givetvis Ruben och Hilda, vet du. Ja, det kan du ju mycket bättre än vad jag kan. Alltså. Ruben och Hilda, de... Men han är ju han är liksom verkligen som ansiktet utåt för den svenska djupa staten, liksom. Ja, jo, men ja. Precis. Man blir ju inte av med han. Nej. Och det är ju en definition av den djupa staten. Det är ju att du har element som inte byts ut under, så att säga, de folkliga valen. Mm. Där de då kan sätta upp egna agendor och policies. Fan, han utsågs till rikspolischef 2014. Jag vet, han böd ju under den andra nomineringen till rikspolischef gällande omorganisationen som skulle komma 2015. Jag följde det lite grann då. Och då bjöd han under, för han sa att han kunde göra omorganisationen 3,5 miljard billigare. Men notan blev ju, tror jag, 4 miljarder dyrare ändå i slutändan, för att han gjorde ett sånt jävla havsjobb. Ja, men alltså, det är de här... Gör man offentlig upphandling på sånt med, alltså? Nej, jag vet inte. Det kanske bara var så att de... Ja, hade... men alltså, i praktiken blir det ju samma problem, ja, det blir det. Problem som med den offentliga upphandlingen. Det är, man lovar en sak och så ger en fantasiprislapp och sen så bara för att få jobbet och sen blir det skit. Ja, precis. Istället för att man faktiskt så här, tänker efter vem är bäst och sen så får man betala... Okej, ja, okej, kanske att vi inte hade råd med den bästa. Vi tar den näst bästa. Mm, ja. Istället för att bara, vi tar den som säljer sitt billigast. Det blir nog bäst då. Ja, vad händer då? Har man liksom helt tappat liksom förståndet? Förstår man liksom inte det här med liksom, att den som gör en bra produkt eller levererar en bra tjänst tar mer betalt? Liksom lite som vanlig marknadsprincip. Jag tänker att du får det du betalar för. Jo, men alltså, är sossarna så dum i huvudet att de inte fattar det? Jo, men det är klart. Men de tror ju inte på marknaden. No, fast alltså, de är ju inte VPK. Nej, det är de ju inte. Men hade de tillåtit en fri marknad så hade de ju inte velat ha monopolen och skit. Nej, det är sant. Alltså, de är ju socialister. Det är inte annat än... Nej, alltså visst. Men jag vet inte. Jag är helt övertygad om att de gillar inte. Frimarknad. Å andra sidan så är det ju socialdemokratiska Sverige som har tillåtit att gå ifrån tänket med planekonomi och sådana här grejer och tillåtit entreprenörskap. Det har man ju gjort trots socialdemokratin, inte på grund av det. Jo, men socialdemokratin förr var inte lika... Alltså, de må ha varit mer socialistiska i ideologin, men de var ju mer tillåtande med marknadsekonomin ändå. Mm. För alltså, det var ju mindre byråkrati. Byråkratin tog ju fart ordentligt, ja, med 68-vänstern. Sent 1900-tal.
Ja, sen, alltså, mitt, alltså senare hälften, men inte sent. Men alltså, då saker började regleras mycket mer. Alltså hela det här stora uppsvinget som vi hade ekonomiskt, under hela den perioden så hade vi väldigt låg byråkratisering, väldigt lite regler kring ja, allting som hade med ekonomin att göra. Men brukar man inte beteckna 70-talet som Sveriges guldålder? Alltså, när man har liksom gått ifrån, man har kommit ut efter krigstiden och liksom det finns jobb till alla, industrin går som på tåget och det bara produceras. Jo, men alltså, men det upplevs väl då snarare som en guldålder. Nu tar vi inte på orden här. Jag är inte nationalekonom på det viset. Men var det inte så att vi hade stort uppsving innan 70-talet, och sen 70-talet är liksom när man nått kulmen liksom. Jo, det är klart, det var väl punkten också. När vi börjar liksom njuta av de frukterna och slutar med vår ekonomiska utveckling mer eller mindre liksom. Jo, för sen på 80-talet då hade du ju vänt redan, så att det stämmer nog. Ja, det är för jävla konstigt egentligen den här utvecklingen som har skett innan vår tid också, till stor del. Och så kommer man in här och så på något sätt försöka göra förstå vad fan det är som händer. Det är knas. Ja. Men alltså, men är det som, vad är det de försöker? Vad de försöker göra med? Ja, vad är det som är? Är det så att han liksom bara har nästlat sig in och bitit sig fast som en jävla fästing och man blir inte av med han? Eller har man, alltså, för det kan ju inte vara omöjligt att göra sig av med han. Nej, det är omöjligt, tror jag inte det. Men om, alltså, antingen så kan man lyckas med att göra sig av med, för man kan inte. Eller så vill man ha han där. Eller så, som de är lite mer konspiratoriska, han jobbade på Säpo, fick fattig massa hemlig information om folk i politiken och kan nu utpressa dem. Det har jag tänkt många gånger. Inte för att det blir särskilt sannolikt, men... Alltså, det är helt osannolikt, är det inte. Och många av dem som är hans politiska chefer nu då, de var ju fortfarande i politik. Alltså, de var ju i politiken redan då. Ja, även om, okej, alltså... De kanske inte hade riktigt de höga positionerna nu. Så det frågan är liksom, hur långt ner i de olika hierarkierna som man har liksom möjlighet att skaffa sig den informationen via Säpo då. Det är kanske inte... Det är mer troligt att han hade den... Det är för att få en fot in. Mm. Och nu har han... Ja, nej, jag tror inte riktigt på Säpo-spåret. Men det som är så konstigt är ju dock hur han... Alltså han blev rikspolischef. Eller hur? 2014 stod det ju där. Och 2014 var ju regeringsbytet till Socialdemokraterna. Ja. Så även under Moderaternas mandatperiod. Så det, jag tänkte först till någonting i stil med att han är väl partilojal. Alltså det är därför han har fått sådana tillsättanden kanske. Men jag menar, om han ändå har fått sådana ämbeten under Moderaterna och Alliansens styrelseår. Ja, nej, precis. Så han är nog inte så mycket partilojal som han är ideologilojal. Alltså, nej, så kan det ju vara i och för sig. Men för Reinfeldt-regeringen, alltså är det någonting som Dan står för, så är det ju den här multikulti, öppnade hjärtan. Fast han vill inte betala för det. Nej, men det ska ju vi göra. Ja, alltså den där fluff-vänster-grejen som alla riksdagspartier, förutom möjligtvis SD, står för. Mm. Det är ju som, Dan Eliasson är ju liksom inte en människa, utan han är någon form av kondenserad vänsterflum. Personifierad ideologi. Ja, alltså, om man tänker sig den här vänsterliberala etablissemanget som liksom en antropomorfisk form, så är det Dan Eliasson. Det är väldigt beskrivande. Men ja, det är inte helt jävla orimligt. Han är ett mysterium, tycker jag. Ja, alltså det måste vara det. Liksom att han är liksom lojal med deras, det politiska etablissemangets mål. Jag menar, för de olika riksdagspartierna, de är ju inte osams om någonting. Nej. Mer än om hur man ska stänga ut SD, det är liksom det enda de är osams om. Ja, mer eller mindre. Det är till och med så att de pratar borgerligt och rött samstyre efter valet. Men hur fan det skulle gå? Ja, sossarna, Centern, Folkpartiet,
Och så salladskommunisterna. Frågan, måste de här moderaterna för att de ska få... Nej, inte för... Ja, för majoritet vet det fan. Vänstern har gått rätt bra enligt nya mätningar. De ligger väl 10 någonstans nu? Ja, 9 tror jag hörde sitt. Ja, men de ligger nog strax under 10. Så vad har de då? Som Gudrun Schyman-nivåer på. Sossarna kanske ligger runt 20-22 eller? 25? Ja. Ja, någonstans. Säg att de har då 30-någonting med vänstern. Varför? Ja, vänster... Partiet, inte de riskerar inte de att åka ut? Ja, de ligger runt 4. Klart, får de 4 så är det ju ändå 40. Då behöver de 10 till. Det borde de kunna få med centern. För de ligger också under 10, va? Ja, de ligger också strax under 10 nu, tror jag. Så med oss, ja, det kan ju gå. Fast det är klart, det jag tycker är så jävla konstigt, det är fan. Hur kan borgerligheten tillåta samstyre med sossarna? Alltså ideologiskt så bör de ju vara motpoler. De bör ju vara det, men... Ja. Som vi precis redan har etablerat, så är de inte det, utan de har gått i samma jävla spår. Alltså precis, de går i samma spår för att samma håll, de är bara lite osams om vem som ska styra vagnen. Det... Ja. För de vill ju samma håll. Alltså de stora politiska idéerna och planerna som de har målat upp för Sverige, det är ju samma. Ja. Vad fan hände med fan svensk borgerlighet? Alltså... Varför har vi inte laissez-faire här? Jag vill ha frimarknad. Ja, lite så här klassiska liberala tankar. Ja. Nej, men Folkpartiet, i alla fall deras ungdomsförbund, var ju väldigt inne på det när vi var i tonåren. Ja. Du kommer ihåg att jag snackade med folkpartister då. Då på den tiden jag var med i vänster liksom. Mm. Men och då var det mycket folk i LUF heter det, Liberala ungdomsförbundet. Mm. Som, de snackade mycket om just så här. Ja, de var ju nästan narkoliberaler, de jag snackade med. Liksom. Mm-hmm. Intressant. Ja. Eller kanske bara var så att deras starke man hemma i byhålan där vi kommer ifrån. Att det bara var han som var sån. Men... Ja, kan hända. Men det känns som att de har gått ifrån det lite grann. Alltså, men, ja. Jag har inte jag som pulsen på Liberala ungdomsförbundet längre. Men... Nej, det är inte direkt. Men de är ju för tidlag och sådana saker i alla fall, och nekrofili, så de är lite laissez-faire. Ja, jag antar att det är ingen skada skedd. Nej, i alla fall inte med nekrofilin. Alltså... Nej, djuren kanske är lite... Ja, det beror på hur stora de är. Ja, jo. En ko märker länge. Men... Nej, vad fan det är. Så... Men det är fortfarande lite kränkande liksom. Ja. Nej, jag tror vi kan... Jag tror vi skippar det. Vi skippar den biten. Det får väl känna hålla på med. Jag fattar inte varför man vill hålla på med sånt där. Det är besynligt. Det är enkelt hål liksom. Det är ju inte alternativt att man har en fetischistisk knäpp liksom. Jo, det finns ju mycket folk som har det. Ja, jag tror nog snarare att det handlar om alltså att... Jag tror att de flesta som håller på med det, de som... Vi snackar diverse ökenfolk och sådär, och folk från typ... Stereotyper. Ja, någon ö strax utanför Australien, och vet sådana där människor. Mm. Jag tror snarare att det handlar om att, men fan, vi har en jävla massa får. Och de är lätt att hålla tag i, de springer inte så jävla mycket. Och jag behöver inte liksom hålla på och bjuda på drinkar och sånt där, utan bara... Behöver inte jobba nej, nu, istället för att dra i den själv liksom, så tror jag att de... Ja. Har vi diskuterat tidlag också? Ja. Jag antar att är det enkelt så är det enkelt. Och människan är ju definitivt en varelse som går vägen med minst motstånd, om man säger så. Ska vi prata mer eller har vi pratat om Don Eliasson? Vi kan fortsätta snacka djupa staten, kanske. Djupa staten? Men, alltså, jag tänker, Don han är ju den som får klä skotten här nu. Mm. Och det förtjänar han ju. Mm. Ja, för han är så exceptionell när det gäller det där. Men, alltså, men han är ju inte på något sätt ensam om att vara en sån riktig ursos-vänster-internationalist som använder sin position inom offentlig förvaltning för att driva en socialistisk agenda liksom. Eller internationalistisk kanske är rättare sagt, det ska säga. För det handlar inte så mycket om höger-vänster längre. Nej, det gör det inte. Det har ju faktiskt rört sig rätt så långt ifrån det nu, jämfört med vad det var. Men Ygeman,
Han är ju också en sån här jävla... Fan vet hur han ens lever. Men han är... Jag upplever Ryman så mycket halare. Jag får ingen riktigt grepp om han på samma sätt. För han har ju ändå sagt... Han var ju... Fan, är han inrikesminister nu? Ja, en gruppchef för riksdagen. Men han var typ... försvarsminister var han väl inte? Eller var han det? Nej, vad fan var det han var? Måste vi kolla det också. Ja. Han var ju... Ja, eller för han var inrikesminister eller så, ja, någonting sånt. Ja, inrikesminister tror jag det var. Och sen så kom misstroendeförklaringen. Och prompt... efter misstroendeförklaringen så gick han ju till sin gräddfil till gruppchef eller gruppledare för riksdagen. Mm, det känns ju bra. Men vi har ju inget förtroende för det längre. Nu får du leda liksom, riksdagen. 2014-17 var han inrikesminister. Mm, ja, men precis. För att, jag för mig att han gjorde lite så här uttalanden om försvaret. Som jag tänkte, ja, men det är faktiskt hyfsat vettiga uttalanden för att vara en sosse. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men det var liksom någonting. Men han var ju en av de sossarna som ville ha i alla fall större antal pengar till försvarsmakten. Ja. Sen är det en annan historia hur det går med de pengarna. Men så det var liksom, han var ju en hyfsat vettig sosse om man jämför med vissa andra sossar då, tänkte man. Sen säger han så här konstiga saker om det nya vapendirektivet och så här, som är... Ja, han kör exakt samma race. Ja, men jag får liksom... Han är inte konsekvent urkass. Även om han kanske aldrig är bra. Men jag förstår vad jag menar. Mm. Var inte han som gjorde så här konstigt uttalande om vapendirektivet? Det är ju din... Jo, visst. Han är massa konstiga grejer. Men han vill ju gå på exakt samma linje som... antar Cecilia Malmström i EU och resten av... packet ville gå på. Alltså, det vill säga en restriktivare lagstiftning än vad direktivet krävde. Ja, mer eller mindre liksom förbud mot slangbällor. Ja, den. Om man ska hårdra det, ja. Alltså, de ville ju ta det till den gränsen att licensbelägga magasin och hela köret. Mm. För jag menar, tänk om Försvarsmakten skulle få behöva licens... numrera varenda magasin som de använder, som det är högkapacitetsmagasin, och dessutom betraktar de som licenspliktiga delar, det vill säga att de måste förvaras precis som vapnen i sig. Alltså, det hade inte gått. Nej. Alltså, rent praktiskt så hade det inte gått. Och om vi ändå skulle på något sätt förutsätta att det hade gått att numrera alla magasinen och hålla listor över alla de magasinen, för det går väl. Ja. Med byråkrati. Ja, om man nyproducerar magasin till hela Försvarsmakten då. Ja. För att det går inte att numrera de magasin som vi har nu. Nej. Men utan då får vi skrota alla magasin vi har och köpa in nya som är numrerade, som är stämplade med nummer. Ja. Alltså som inte går att bara sudda ut och sådär. Men rent så här praktiskt när man tjänstgör, man tappar ju magasin hela tiden. Ja, det är klart. Alltså, magasin är en sån här sak som de försvinner. Det är helt plötsligt när man kommer in efter en övning så, men fan, jag har ju bara 3 magasin, jag hade ju 4 nått ut, så okej, 1 är borta. Ja. Tänk då att du hade behövt betrakta det som licenspliktig del, det vill säga att om du tappar det, då måste du använda det till polis direkt. Ja, alltså, vi har ju sån utrustning som är, okej, har du tappat bort den här? Ja, men då går vi skallgång genom skogen tills vi har hittat den. Mm. Typ bildförstärkare, automatkarbiner. Ja. Radioapparater, alltså sådana saker. Saker som liksom är eller säkerhetsklassad information, om vi skulle ha det nu. Ja, ja. Då har vi ju då med kanaldata till Radio 180 och sådana saker. Men magasin, ska man fan, ska man gå skallgång? Då måste man ju gå skallgång genom skogen för att hitta det förbannade magasinet. Ja. Och det, då kan du ju tänka ändå, men när vi har 2, någonting miljoner vapen i legala vapen i Sverige i civilbefolkningen. Mm. Hos 600 någonting tusen skyttar och jägare och så vidare. Så kan du tänka dig att till varje vapen så har du ju minst 2 magasin. Minst. Förmodligen, ja. Jag vill aldrig för de vapen som har magasin. Det är ju inte, alltså, jaktvapen. Är det ju. Nej, men säg att du räknar bort 500 000 vapen då. Mm. Alltså, de flesta studsarna har ju inte...
I alla fall slutsatsen av äldre modell har ju inte som... Nej, magasin. De har ju mått, en låda som du måttar ner. Alltså magasin är inbyggt i dem. Ja, så då kan du räkna bort, over-under, side-by-side studsare, sådana gamla repetstudsare. Hagelbrakare och gamla studsare. Ja, det är ju over-under och side-by-side. Även drillingar då med kul och hagel. Jag vet inte, vad kan du få bort då? Du kanske får bort... Ja, du kanske får bort 500-600 000 vapen. Kanske 800 000 på sin höjd. Ja, något i den stilen. Ja. Men då har du ändå 1,3-1,4 miljoner vapen som använder lådmagasin. Mm. Och det innebär att du skulle ha då minst två magasin till varje vapen. För det är ju standard när du köper ett vapen att du får två magasin. Ett i vapnet och ett utbyte. Så där har du ändå typ 2,5, nästan 3 miljoner magasin. Som idag skulle antingen behöva bytas ut eller stämplas med licensnummer. Och sen då, utöver detta, så kan jag lova dig att sportskyttar till sina pistoler, semiautomatiska plattformar, vad det nu än kan vara, de besitter, jag lovar dig, alltså upp mot en 10-15 mag till vissa vapen. Men när jag äger, jag har nog 4 mag till alla mina vapen. Ja, till 3 vapen. Ja, det var revolver var det väl ändå? Ja, nej, jag har ingen extra trumma för den då. Men den trumma är ju licenspliktig. Ja, jag läste det faktiskt. Så att, det måste man ju ta i beaktning då om du äger extra trumman. Och det, jag tycker det är sjukt, för då måste du ha en licens. En egen licens för trumman. Mm. Vilket jag tycker det är onödig byråkrati. Men när man gillar byråkrati i Sverige. Men... Ja. Men tar du en sån skit som Pia Clerté? Vad, alltså jag menar... Jag har en skit i föreningen som är dynamiker. Han har nog... Fan, vet om inte. Han har typ en 10 vapen. 10-15. Och där kan jag lova att han har nog fanns minst 5. Och det är bara lodmagvapen. För han kör ju dynamiskt gevär och dynamisk pistol. Och nationellt pistolskytte. Så att det är inga over-under side by side. Och det är ju... Vad har vi? Nationella skyttar har vi nog kanske mot, men... Men alltså man landar ju... Det är vid sidan av poängen. Det blir för mycket helt enkelt. Ja, man landar ju liksom i vilket fall är det att det enda effekten man får ut av det är ett. Att man slår sönder sportskytterörelsen. Ja. Och liksom får ner det legala vapenägandet i landet. Vilket såklart fyller en poäng för de här människorna. För de ser väl precis som vi att vi går mot någon form av... lågskaligt inbördeskrig liksom, någon form av som väpnad intern konflikt. Förmodligen i Sverige, men definitivt i Europa i stort liksom. Så det finns ju mening med att de inte vill att vita människor ska ha vapen. De vill ju bara att de här som gangsterna ska ha vapen, antar jag. Och det kommer ju av att man bryr sig om lagen. Ja, så det tror jag är den långsiktiga strategin med de här som nya vapenlagarna som kommer. Och det kortsiktiga målet är nog så enkelt som att som vi diskuterade innan vi började spela in här, liksom, att de behöver ju ha saker att göra för alla sina jävla byråkrater. De måste ju ha någonting för den djupa staten att pyssla med. Liksom, åtminstone för att ge dem någon form av legitimitet. Ja, det är existensberättigande typ. Ja, det är aldrig som så att ett departement eller en myndighet eller liksom någon filial till någon i någon källare någonstans blir mindre. De tänker aldrig så här, men nu har vi faktiskt slut på arbetsuppgifter här, så vi får nog låta lite folk gå. Så tänker de inte. Människan vill ju alltid expandera det de själv håller på med. Ett väldigt tydligt exempel är ju på Brexit nu. Istället för, den största bidrags- eller avgiftsbetalande medlemmen låter bättre, går ur unionen. Och istället för att skala ner verksamheten till en nivå som är rimlig då, där man då blir av med en stor inkomstkälla för EU, så ökar man medlemsavgiften på alla andra istället. Och det är ju som du säger, då går du ju mot att hela tiden bara utöka. Mm. För varför skala ner? Det är ju nöjt inte de som sitter där uppe. Nej. De försöker alltid göra allting mer komplext hela tiden. Mm. Komplexitet för sakens skull. Jag håller på att precis börjat läsa en bok som heter Egohumanisterna. Mm. Den är ju skriven av en dansk som handlar om just det här.
Ja, han kallar dem för EU-humanister, men det är ju de här, det här vänsterfolket, vänsterliberala etablissemanget som Åkesson skulle ha sagt. Och de här, jag är här, du är där, vi ser dig, alla de här grupperna som finns på nätet och alla batikkärringar och alltihopa. Det är liksom, han kallar dem för EU-humanister. Men han sa det att en av de sakerna som utmärker en EU-humanist i alla fall är att de strävar alltid efter att krångla till allting hela tiden. Alltså att de strävar efter ökad komplexitet i precis allting. Mm. Man kan inte göra saker enklare utan det måste bli mer komplicerat. Finns det två kön? Nej, det finns hur många som helst. Vi måste göra det mycket mer komplicerat. Kan man göra det här på ett mer krångligt sätt, rent byråkratiskt, så är det bättre. Enkla lösningar är ju dåliga. Inte för att lösningen är dålig utan för att den är enkel. Ja. Och sådär liksom. Och det ligger ju någonting i det. Liksom. Ja, det är bizarr egentligen. Men ja. Men det är, jag skulle tro att det är ett utslag för att det... För välståndet skulle man kunna säga. Men framförallt för att den stora tillgången till pengar liksom som finns i västvärlden. Alltså, vi har ett sånt överflöd utav kapital så att vi kan liksom bara lägga pengar på saker så här, hur som helst. Det finns utrymme för den här cancersvulsten att bara växa och då gör den det. Jo, men det ser man ju på det bidragsindustriella komplexet också. Så det var ju rätt till det. Det är ju för jävla mycket pengar egentligen som bara rinner rätt ut ur statskassan. Det är lite ramme. Det är liksom så mycket, och det var ju samma jag läste en artikel nyligen om de svenska biståndspengarna. Det är ju så jävla mycket biståndspengar och så många jävla källor som de går till så vi har ingen koll på det längre. Så det är tydligen så att om man så jävla dålig koll på biståndsbudgeten att det är mycket pengar som man inte ens vet var det fan det går någonstans. Då ska det vara något positivt, ni anser inte jag. Nej, kan man lika gärna ta och lägga ner biståndet i tredje världen liksom? Ja, då kan du lika gärna ge pengarna till mig. Då vet vi att de går till något positivt, för jag kommer köpa massa vapen för de pengarna. Ja, det är asbra. Ja. Du kan köpa så många vapen du kan ge några till mig. Liksom. Ja, det är inget problem. Tror du på en lågintensivt... Ja, det är klart. Det är väl i och för sig ganska... Det är väl ingenting att tro på. Det är väl en sannolikhet istället. Ja, det är en oundviklighet, kanske. Ja. Det enda multikulturella... samhället som inte har urartat i väpnad konflikt, som jag känner till på rak arm i alla fall, det skulle vara USA. Men det betyder inte att det går bra i det landet precis. De har ju jättestora etniska konflikter ändå. Men de har i alla fall inte fått ett inbördeskrig än. De har haft dock. Ja, men det hade ju... Ja, det berodde ju i och för sig på den saken. Alltihop bara började med ett jävla inbördeskrig för dem liksom. Men det är en lite speciell situation. Det går inte att jämföra rätt av i och med att de importerade sin mångkultur genom slavhandel. Liksom. Ja, och det européerna som valde att flytta. Ja, men alltså de européerna som valde att flytta dit, de var ju faktiskt, det var en ganska homogen grupp som kom. Det var ju främst engelsmän. Ja, fast det... Sen efter ett tag så kom det, alltså, lite från övriga som Nordeuropa. Men det var liksom inte... Ja, men det var ju många italienare, spanjorer och sånt också. Ja, men de kom ju på 1900-talet, va? Ja, slutet av 1800-talet, tror jag. Ja. Ah, ja, skitsamma. Men det ledde ju till slitningen det också. Ja, visst gjorde det. Men det är ändå, det är ändå en grupp, alltså europeer från norra Italien och... norrut och så från Polen och västerut. Bortsett möjligtvis från fransoserna. Vi kan komma rätt bra överens. Liksom. Det är inte enorma skillnader. Alltså, det är inte samma skillnader som det är mellan Bayern och Timbuktu. Liksom. Det är inte de nej. Så det är ju från civiliserade samhällen. Den här multikulturella kitten som man snackar om där borta. Den här melting pot. Mm. Den funkar hyfsat när du har folk som kommer från länder och folk som är så lite olika som de var när det funkar, som det var på 1800-talet i USA. Och när du inte har en stor statsapparat som kan ge bidrag till folk som gör att de kan leva utanför samhället. Utan
den typen av multikultur som fungerar är en väldigt lätt, mild grad av multikultur. Där du har folk som är så pass lika att de faktiskt kan komma överens och leva tillsammans om de absolut måste. Men du har också andra förutsättningar i USA. Men du har en statsbildning som lägger jättemycket fokus på individens rättigheter. Och sen har du enorma jävla ytor hade, så att säga, när folk flyttade dit. Och det var ju så, men vi pratade om tidigare det här med att svenskar flyttade till Minnesota, North Dakota och allt det här. Att du fick ju en segregering. Ja. För att de valde att flytta till områden som antingen var lika där de kom ifrån eller där de kunde få vara i fred. Och staten tillät dem göra det. Mm. För att i slutändan så gynnade det staten att det var någon som var där och arbetade på det utrymmet. Mm. Sådana möjligheter har vi ju inte i ett samhälle idag. Verkligen. Alltså om vi skulle ta hit enorma folkmassor. Först och främst så är vår statsbildning inte gjord för det. Vi har ingen statsbildning som skyddar individen på det sättet. För vår grundlag är inte garanterad via en författningsdomstol. Och vi har lagt mycket mer tid och resurser på grupprättigheter än vad vi har på medborgerliga rättigheter. Det är ett jätteproblem. För grupprättigheter sliter isär samhällen. Alltså om du skulle behandla... Ta muslimerna, de får egen lagstiftning och samerna får egen lagstiftning. Samerna har ju redan delvis egen lagstiftning, vilket jag inte tycker är bra. Nej, de ska ha ett eget land istället. Där kan de ha sin egen lagstiftning. Jag tycker de kan få ha de här lokalstyret kan de få ha, men alltså det är fortfarande svensk lag. Och det ska ju liksom lika inför lagen och allt det här. Det finns liksom inget undantag där, tycker inte jag. För det, rikets lagar ska gälla. Medan i USA då så var det ju liksom ingen... Här har du ju alltid staten som ser och ska bestämma vad du gör. Vi har ju mycket mindre yta, vi har mycket, mycket lättare att micromanage också på grund av att vi har den detaljstyrningen, vi har den ideologiska styrningen. I USA, liksom när du kom till Wisconsin eller vad fan det var du bosatte dig, liksom, fanns det ens en lokal regering när du kom dit? Antagligen inte. Utan du är där, det här är din mark. Du får klara dig själv. Mm. Dör du? Tråkigt. Men det är inte vårt problem. Nej. Alltså, men min poäng var liksom att även under de förutsättningarna, eller sagt, det är de förutsättningar som krävs för att folk som är så pass lika som de människorna som flyttar dit. Det är någonting som är så pass extremt som krävs för att en mångkultur ska fungera. Men den fungerar ändå enbart om folket som flyttar dit är så pass lika från början som de var som flyttar dit. Hade du haft samma läge som i USA var på 1800-talet och låtit liksom folk flytta dit från Europa, från Afrika, från Asien så, och haft indianstammar som inte dog ut av sjukdomar som vi tog med oss och som kineser och allting liksom bara flytta in, så hade det inte funkat. Du hade inte haft ett förenta staterna inne. Du hade haft, efter inbördeskriget så hade du, det hade blivit ett till inbördeskrig och fler, och det hade blivit fraktioner, du hade inte kunnat ha en federal regering. Så som det är idag. Jag tror inte att det hade gått alltså. De tog ändå dit via slavhandeln, tog de ifrån Afrika. Sen så importerade de ju herrans jävla många kineser från Kina när de skulle bygga järnvägarna på 1800-talet. Så du ser ju typ på San Francisco, typ Little China eller vad det heter. Alltså de stadsdelarna byggdes ju upp på grund, eller ja, byggdes ja, upp. Men nu snackar vi om några stadsdelar liksom. Alltså, så många var de inte. På 1800-talet, alltså hur stor del av Amerikas befolkning i slutet av 1800-talet var vit? Ja, det var ju majoriteten. Ja, alltså... De är alla 70% nu. 60-70% nu. Ja, det låter någorlunda rimligt. Så jag tänker mig att det måste ha varit någonstans 85-95. Ja, 85-90 kanske. Och så säger 10% svart. Och så är ganska mycket fler större ja, svarta i den amerikanska staden. Ja, kan de ha. Men alltså, även om de tar hit många kineser. Så är det ju inte alls på den nivån som vi tar hit araber nu. Nej, men inte bara kineser. De tog in andra samtidigt. Samtidigt som kineserna menar jag. Ja, alltså, jag är klart att de tog hit europeer också. Men ja, nej, det kanske var... Det, som sagt, per capita var det väl annorlunda. Och sen också ytan de hade att arbeta med var ju annorlunda.
Jag menar, du kunde ju få ett samhälle där som bara kineser som bosatte sig i någon jävla ort någonstans. Och det var ingen som brydde sig, för de, det var deras liksom. Typ, om du tar Amish-folket är ju ett bra exempel på det. De åkte ut och bosatte där de fick tillstånd att bosätta sig som religiösa migranter från Europa liksom. Och väl där så skötte de sitt och brydde sig inte om något annat. Nej. Jag tror till och med de undantagna från rullorna. The draft. Ja, det tror jag nog. Det är väldigt konstigt egentligen att lyckas med. Ja, men det är så, men du går inte ha dem där. Jag insisterar på att du får rida istället. Nej, visst. Men samtidigt typ... Sjukt alla med sådana moderniteter. Ja, alla andra som kommer till USA, särskilt män. Alltså om du får tillfälligt uppehållstillstånd eller arbetstillstånd eller medborgarskap eller någonting. Då skrivs du in i värnpliktsrullorna. Så är det bara. Så det är underligt. Jag vet inte hur de lyckades att få till att slippa det kravet. Det är också en intressant fråga. Men det måste ju vara det att de har ju levt så. Alltså de har ju levt det där bakåtsträvande sedan någon gång på 1800-talet. Antar jag. För det måste vara det. Många gånger. Och de insåg väl det när de började skriva de här rullarna. Liksom, att vi har ju som ingen koll på dem. De lever där borta någonstans i utbyggsområdena. Och de är så pass få. Det är som inte värt besväret. Nej, tänker jag mig. Det är väl säkert så. Men det finns ju till exempel inskrivet i konstitutionen att du har rätt att göra värnplikt och kräva, vad heter det, att inte bära vapen, eller så att säga göra passiv plikt. Ja, alltså en vapenfri tjänst. Ja, precis. Det vet jag att de hade en jävla massa problem med under andra världskriget. Man gillade liksom inte att soldater skulle vara soldater utan vapen. Nej, alltså det funkar ju så länge det inte är för många liksom. Ja. Speciellt på den tiden när som stridssjukvårdarna då var ju, de hade inte vapen liksom. Nej. De har förstått det rätt i alla fall. Nu är sällan stridssjukvårdarna hade en karbin liksom. Nej. Idag så har ju stridssjukvårdarna karbiner. Ja, det är väl mer eller mindre samma utrustning som ja, fotfolket eller? De har ju mer utrustning. De har ju... Ja, de bär ju givetvis sin sjukvårdsutrustning. De bär ju jättetungt antar jag. Ja. Alltså stridssjukvårdarna speciellt har ju, det är ju inte de små killarna som blir stridssjukvårdare. Nej. Men sen har du ju de längre bak i logistikkedjan. Stridssjukvården är jobben inne på pluton liksom, det är de som är de är en del utav gruppen liksom. Men sen har du ju längre bak i kedjan, alltså folk på sjukvårdsgrupper och sådär, men de är också automatkarbiner. Mm. Alltså möjligtvis att sjuksystrar och läkare på fältsjukhusen inte har det vet jag faktiskt inte. Mm. Men nu vet jag inte om vi har några fältsjukhus. De är på väg tillbaka igen, fältsjukhusen tror jag. De som vill köpa tillbaka nya nu. Ja. Hade väl tre ett tag där, tror jag. Det var ett tag som inte hade några. Ja, det är hemskt. Alltså man kan säga vad man vill om den gamla monarkiska feudala strukturerna som fanns i Europa, va? Men en sak som de fick jävligt klart för sig, det var att när du styr ett land, oavsett vad du har för, så att man säger, diplomatiska ambitioner eller inte, så måste du förstå krigskonst. Men idag är det som helt bortblåst. Det är typ som politikerna vill inte ens röra vid det. Mm. Så att de hade nog tjänat jävligt mycket på att förstå varför exempelvis ta en sån sak som Sverige hade Aurora övningen där. Vad var det förra året då? Sverige har en övning i samband med NATO då, för att säkerställa att man kan operera någorlunda liksom, och utöka sin kunskap om aktiv krigssituation och så vidare. Och att Ryssland gör en vapenskramling, någon superövning i Baltikum eller något sånt där liksom. Bara förstå varför Ryssland gör det, för det verkar de inte förstå. Alltså just syftet med det, alltså en muskelspänning, liksom, internationell demonstration. Mm. Men det låter som ett bra ämne att börja nästa övning. Mm. Det tycker jag.